Jag är jättespänd och förväntan. Vilka härliga lösningar det finns på olika husbilar. Det här tycker jag är roligt. Den var fin inuti. Var den fin? Den var fin. Adria Matrix. Nu när vi lämnade Hymer här i Örebro så hittade vi såklart en fabrik där man gör godis. Det är ju omöjligt att inte åka in där. Så det blev 4 goda påsar med lite grattis. Så nu ska min älskling ta lite av varje påse och lägga en påse. I en liten mugg, tänker jag. Eller en liten mugg, ja. Fasen var gott. Och vad gör vi nu då? Jo, nu går färden vidare. Vi drar E18, tror jag det är, rakt över till Kristinehamn. Vi har 7 mil dit. Och där finns det en husbilsförsäljare som heter Eriksson, tror jag. Och de har Adria Kompakt. Och de tänkte vi skulle kolla in. Det verkar spännande. Så vi åker till Kristinehamn och sen så ska vi hitta något ställe att stå på där också. Över natten. Där vi kan få toaletter och duschar och så. Det är mycket husbilar ute nu och åker, ser man. Det är husbilar precis överallt. Och här på Hymercenter, det är fredag idag, var det jättemycket folk. Och rätt vad det var när vi stod där och hade kommit tillbaka med bilen, så kommer det en ny Hymer 680 med ett par i. Och det var följare. De hade precis köpt en splirrans ny Hymer som de skulle dra iväg med. Så det var riktigt kul faktiskt. Men nu åker vi. Vilka härliga lösningar det finns på olika husbilar. Det här tycker jag är roligt. Att man är kreativ i sitt tänkande hur bilar kan vara inuti. Jag menar, vi alla det är inte alla som kanske vill ha massa soffor och så vidare. Och då gör man så här. Man skiter helt enkelt i en soffa. Och så gör man en rejäl yta här inne. Men franskbädd kan man kalla det. Och så massa skåp längs hela sidan här. Det har hänt lite saker på baksidan. Och så har man toa och dusch i akten. Och vi är ju i en plåtis. Och här är högt i tak. Jättestort. Perfekt för 2 personer som inte behöver ha någon soffa och grejer. Här är så mycket yta för att ha kläder och vad man nu vill ha. Här är skåp hela vägen. Man kan öppna hela vägen bort det. Alltså, snacka om att tänka till. Ja, jättekul lösning. Fantastiskt kul. Och så har man ett kök här. Och det är klart att varför ska köket vara så jäkla stort för? Det kan man ju faktiskt fråga sig. Det är inte alltid att man behöver ett stort kök. Vad fin han var här. Va? Den här var fin inuti. Var den fin? Jävla fin han. Adria Matrix. Den var klass. Det var jättemysigt tillbaka i sängen. Det var ganska stor fåtölj den. U-soffa på den här sidan. Separat dusch och så är det belyst också bakom duschen. Man funderar ju på hur bra det funkar med vatten och sådana saker. Ja, det är en annan typ av design får man väl säga.
goda säten i en Fiat också. Ny modern Fiat. Sitter jättebra tycker jag. Automat. Luftigt och fint. Det är fint. Ser ut att vara ganska fin klass på interiören i Adria-bilar också. Och här trillar vi snabbt in i en kabel. En stor kabel. 780 heter den. Rejäl soffa på bägge sidor. Och väldigt luftigt och stort här i mitten. Rejält med plats. De har väl maxbredd på de här bilarna tror jag. Så att den är ju jättebred. Och en rejäl franskbädd. Och rejäla garderober. Med belysning såklart. Ja, väldigt fin. Den här sängen som finns här under taket. Den har man ju lyckats på något sätt att trolla bort. Det enda som talar om att det finns en nedfällbar säng här. Det är ju skenorna som är på väggen där borta. Så det har ju Kabe gjort jäkligt snyggt. Det måste jag säga. Exklusivt och väldigt fin inredning. Ja, då har vi hamnat i en Adria Kompakt och det var lite därför vi åkte hit. Vi har ju sett Adria Kompakt på internet. Jag har aldrig sett någon i verkligheten. Här har de ett par modeller, kanske 3 modeller, jag vet inte. Men åtminstone 2 modeller med lite olika interiörsalternativ då. Jag sitter där bak i långbäddsavdelningen. Och jag måste säga, vad jag gillar med denna modellen som jag sitter i nu, det är att trappan upp till långbädden går nästan till halva långbädden. Så att när man ska gå på toa så har du ett trappsteg direkt. Så fort du bara viker dig ur sängen så har du trappsteget här. Den går långt in på långbädden. Det gillar jag. Alltså ingen stege för att klättra upp i långbädden utan den går långt in. Det är smart. Däremot så är den ganska högt upp den här långbädden. Det bäddar väl för ett större lastutrymme kan jag tänka. Här är tv-utrymme. För mig är detta helt meningslöst. Jag förstår inte varför man sätter ett tv-fäste där. Men de har beställt den här bilen så då är det väl så. Men jag skulle inte nyttja det här överhuvudtaget. Här är fönster på bägge sidor, vilket jag gillar. 3 stycken rejäla hyllor här bak. Designen är ju snygg. Definitivt. Jättetrevlig. Och här är lampor. LED-lampor med USB-uttag i lampan. Vilket är smart. Och en lucka här. Vi ska titta lite snabbt på hur den ser ut där fram också. Jag vill nog titta på den andra lite mer. Där är det face-to-face soffa. I denna modellen så är det en L-soffa och en liten pall. En liten fåtölj på andra sidan. Dock finns en väldigt smart lösning när man kommer in på höger sida. Jag ska visa er vad jag menar för någonting. En smart lösning i denna bilen, jättesmart lösning, det var en garderob här när man kommer in. Direkt till höger så har man en garderob där man kan hänga upp sina jackor eller tröjor eller vad man har på sig. Så det kommer ur vägen direkt när man kommer in. Jättesmart. Och under den dynan så finns det ett lock för att ha skor. Exempelvis. Finns det ett lock där nere med. En väldigt hög diskbänk var det på denna. Förmodligen för att man ska få plats med kylen. Jag gillar dock inte den typen av kyl som är nere vid golvet. Den här lilla fåtöljen på denna sidan, den sitter man inte speciellt bekvämt i, tycker jag inte. Scandinavian edition.
Scandinavian Edition heter denna. Här är lådor här uppe och det är ingen taksäng, vilket jag gillar. En riktigt stort fönster, takfönster. Väldigt stort är det. Och goda stolar. De här stolarna som är i denna Fiaten, de är fantastiskt sköna. Alltså, jag sitter jättegott i dem. Jag vet inte om det finns olika typer av stolar att välja. Det kan hända att det är så. Men de här var väldigt sköna. Det är skinn och tyg, men jättesköna stolar. Fantastiskt sköna. Dörren är en liten soptunna där. Jättekäckt. Här är ju ett riktigt bra lastutrymme. Rejält. Dock kan jag tycka att om man jämför med Hymer nu, som vi har varit och tittat på, så har de ett integrerat hyllsystem i lastutrymmet. Som är väldigt, väldigt bra. Det är kanon att få ett sånt från början. Så man själv slipper hålla på att sätta upp hyllor och grejer. Det är redan förberett med ett jättefint hyllsystem. Och du kan ställa dina prylar där. Men det här var ett jättefint lastutrymme, stort. Det är förberett med krokar och grejer om man ska ställa in en moppe eller en cykel eller någonting. Och där uppe finns både 12-voltsuttag och 220-voltsuttag och USB-uttag. Så där har de tänkt till, tycker jag. Riktigt smart. Här är ju en låda som man kommer åt från insidan av bilen sen. Och den går in här. Ja, stort. En vit. Vad sa du, älskling? Det finns en till variant. Det finns 3 varianter inombords, tänkte jag säga. Vet du det? Ja, den här kompaktmodellen. Ja, den och så står en vit där borta. Vad är skillnaden på dem inuti då? Den har Queenbedden som står där borta. Ja, den sista. Mm. Okay. Den andra face to face. Som står där. Och face to face. Den ska vi gå och titta på nu. Den ser likadan ut från utsidan här såklart. Och lastutrymmet är väl likadant, kan jag tänka mig också. Ja, det är exakt samma typ av lastutrymme. Men den här har alltså face to face. Och det ser trevligt ut. Jag ska ställa kameran här så ni får se hur det ser ut när jag sätter mig där. Så man får en bild på hur stort det är. Annars är det svårt. Jag vill nog säga att det här är... Det behöver inte vara mer. Nej, det är luftigt. Det är lagom. Mm. Hellre att det är lagom än att det är för stort och tar plats. Här är ju luftigt. Gott om plats. Och vill man sitta här och jobba så går det att vika ut det här bordet. Perfekt att sitta och äta frukost på. Inga konstigheter med det alls. Men vad har man tv här då om man vill ha en tv? Ja, älskling, det är en bra fråga. Jag vet inte vad de gör med tv någonstans. Vad var det på det andra? Den här kanske inte är beställd med tv. Jag vet inte. Kolla på tv när man åker Adria. Nej, jag är inte så jävla noga med det. Jag vill ha en skärm så jag kan sitta och redigera skulle jag vilja ha. Och inte bara den här lilla. Vad gör du? Ska jag titta på dig medan du redigerar? Du tittar väl inte på tv så mycket heller? Nej, men det är ju bara för att jag aldrig får titta på tv. Älskling. Ja, då har vi pentryt. Och det jag gillar med det här pentryt, det är ju den här diskon. I flera av de här Adrias bilar så har man en spis och en diskho som är integrerat i varandra. Så när du ska städa den här så är det bara att ta bort gallret. Och så gör man rent, man slabbar lite grann med vatten här och så rinner det ner i diskhon. Det är fantastiskt smart. Man har tänkt till det lite grann. Jag tror att det funkar i praktiken bra också. Det har jag ingen erfarenhet av. Men jag tycker det ser jättetrevligt ut. Här är ju rena plastytor. Vitt. Den här bilen är ju jättevit. Och lite beigeaktig. Beige och vit. Så ingen trädekor överhuvudtaget i den här bilen. Lite fuskskinn tror jag det är där på väggen. Ja. Och så är det en liten kyl. Men den var högt upp åtminstone. Med frysfack.
Det är lite, jag vet inte om man har liksom tänkt, vi kör en liten kyl för den här bilen heter kompakt. Eller hur fan man har tänkt. Jag tycker den här kylen är alldeles för liten. Så att med den här så är det ju ett måste att ha en separat kompressorstyrd kyl som vi har i lastutrymmet. Annars får man ju inte plats ju. Annars ska man vara ute och åka i ett halvår i stöter. Då vill man ju ha gott om kyl. Här är en ugn. Det är ju fantastiskt bra. Vi använder ju ugn ganska ofta. Det var ingen låda. Det var bara gaskopplingarna där. Där är en låda. Och där är en låda. 2 lådor. 3 lådor i köket. Ja, det duger väl. Den var ju djupt den lådan också. Kastruller. Till kastruller, ja. Ja. Och ingen taksäng. Det är också bra. Kis. Ja, just det. Man kan täcka hela det. Ja, det är väl tur det. Annars hade det varit hur mycket ljus som helst det. Men här är ju gott om utrymme i skåpen. Jo, här är det hyllor. Men här är bara... Ja, det är lite lustigt. Inga hyllor där. Det är bara för att trycka in kläder, det känns det som. Men det kan man inte göra. Nej, det är lite märkligt. Och här är ett skåp också. Och där var det inte mycket till skåp. Man förlorar ju det här lilla garderoben som fanns i den andra. Som fanns den andra, ja, det var väldigt käckt. Skor. Det finns inga sådana öppningar här. Men det är inga lådor här under. Det går att öppna där, men det orkar man inte göra. Man vill ju kunna klicka upp för det. Det är märkligt. Här är förmodligen tv-utrymme i vanliga fall om man nu väljer en bil med tv. Men nu vet inte fan vad man ska göra med det här. Nej, jag vet inte heller. Det är bara design. Kommer vi till dusch och toalett i samma utrymme. Och ja. What you see is what you get. Men här går ju sitta. Jag får plats i alla fall. Och här är en sån dragdörr. Så att man kan stänga. Och så är det en sån här slide away handfat här också då. Och så blir det en duschkabin här. Det är ju lite modernt. Jag vet inte, jag gillar inte det, men det är säkert praktiskt. Ett skåp här uppe. Inte mycket mer. Här är några hyllor. Väldigt högt emellan här. Jag menar, man har ju inte parfymflaskor som är 45-50 cm. Så här kunde ju varit en hylla till, kan jag tycka. Här är en liten också. Ja. Här är ett skåp. Ett ganska stort förvaringsskåp. Och så har vi ett utrymme här. Det var ganska stort det här utrymmet också. Under långbädden. Jag förmodar att det är likadant här. Ja, lite annorlunda var det. Och där är den lådan som vetter in mot lastutrymmet. Undrar om det är uppvärmt lastutrymme med tanke på att här är ju ingen isolering direkt här. Här var också man kan ha skor, förvaring. Annars är ju sängen likadan som i den andra bilen. Men steget går väldigt långt in, vilket betyder att man kommer långt in i långbädden när man ska kliva upp i sängen. Jag tycker ändå den här face-to-face-varianten, den är trevligare. Det är lite luftigare i bilen, med plats. Det är väl en nackdel, det är att det är ett nedsänkt golv och så är det en sockel upp för att komma till förare- och passagerarstol där borta liksom. Så är det inte i Hymen. Det är ett slätt golv över hela bilen. Här verkar inte vara någon förvaring i golvet på den här bilen. Den här bilen, den är 6,99 lång. Den är 2,12 bred. Du har en lastvikt på 618 kilo. Det vet inte jag exakt om det är denna bilen som den är utrustad nu. Men det är ju en ganska hög lastvikt. Motorn är på 140 hästar. Det är en Fiat. Jag tycker stolarna i Fiat känns jättetrevliga. Jag har ingen erfarenhet att köra den här bilen och den automatiska växellådan och så vidare. Men man sitter jättegott.
Och nu är de här inte vända, de här stolarna. Vänder man om så blir det ändå luftigare här inne. Och vi har ingen taksäng som tar plats heller. Och det behöver inte vi. Så att visst är det ett bra alternativ till de andra kompakta bilarna som finns. Ja. Jag tycker inredningen är trevlig också. Det känns inte mischmasch av det, utan det känns som det är lite, ja, lite känsla över det i alla fall. Kanske lite tråkig belysning. Men det var så jävla ljust. Ja, väldigt vit belysning. Dimrade. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Ja, det ser jag. Man håller inne knappen. Ja. Vad var det här då? De hade varit säkert att kunna dimma Jag också. vet inte vad det här är. Men den släkten, de går inte. Ja, det blir lite skönare belysning. Där borta är det USB-uttag och 220-uttag i taket. Och även där borta. Så det finns USB-uttag och det är ju bra tycker jag. Ja, där har vi en spisfläkt inbyggt. Det var ju smart. Det är lite smart. Undrar hur den fungerar. Vad är det här? Ja, där tänder fläckarna. Och så är det belysning i rutorna där. Det var ju lite fräckt. Det var faktiskt fräckt. Kanske likadant där om du tänder där borta. Ja, men det här är ett 220-uttag. Nej, det är den. Ja, det här är USB-uttag här. USB 220-uttag och sen knapp för att tända den listan. Vilka knappar blir det? Det är inte den finaste bil jag var inne i. Nej. Men det är helt okej. Okej, här har vi en Adria kompakt. Och här har man faktiskt satt ett tältvariant på den här. Samma bil utvändigt men med lite annorlunda lösning inuti då. Det är ett trist soffa. Och här är det bara en enkel soffa. Också Fiat. Och en Queen bed, king size bed. Det är ju lite intressant i och för sig. Pentryt på denna sidan när man kommer in. Och ganska många lådor tycker jag. Gott om förvaring. Och även här är förvaring. Vad man ser skillnad nu på Hymen till exempel är det belysta lådor i köket och lite varstans. Här finns inga belysta lådor. Ett litet kylskåp även här. Jag tycker det är för litet det kylskåpet. För det skulle jag önska större. Det kanske går att beställa så att det går hela vägen ner. Och man får inte den här garderoben där. Utan då får man en hel kyl istället. Jag skulle kunna tänka mig att det går. Toalett och dusch. Jag måste säga, jag tycker det är trevligt med den sängen. Det är så rymligt känns det här. Ja, det känns väldigt rymligt. Väldigt luftigt. Så det måste jag säga, det är ett plus. Jag skulle kunna tänka mig en sån säng. Tack ska du ha. Vad snällt av dig. Nej, men alltså många har ju en favorit bland hur sängarna ska se ut. Och jag tycker den här typen av säng tycker jag ser trevlig ut. Den här går förmodligen att skjuta fram också så att du får ett större utrymme här skulle jag kunna tänka mig. Så kan man ju välja att göra. Så får man en säng med ryggstöd och du får ändå mer plats här. Och komma åt lådor och allting. Väldigt smart idé tycker jag. Jättesmart idé. Ja, okej, då fäller man den modulen åt sidan så. Och då blir det duschen där bakom. Och så när man är färdigduschad så. Men den måste gå längre in den här va? Man gör på något speciellt sätt då eller? Man får ändra toan kanske lite. Ja, jag vet inte heller. Och sen fäller man tillbaka den så när man är klar. Det här är ju rätt så käckt faktiskt. Här kan man ju ligga och vila. Och för den sidan tittar på tv så har de tvn där då.
Och här har jag jättebra ställe att ha bilar. Nej du. Jo. Nej du. Jättekäckt. Vad spiller du? Nej, jag spiller inte det. Det är samma lösning så att en liten lampa som lyser på natten så man hittar knappen och så är det touch också. Man bara lätt trycker till och så tänds lampan. Och så är det lite USB-uttag i varje sänglampa. Och så är det en knapp för att släcka den. Du släckte här då? Det har varit mysigare nu. Oj, ja, man släcker där ute med. Så vart det mysigare. När du gått och lagt dig kan du släcka där. Ja, det var ju fräckt ju. Det var ju faktiskt ett plus. Nu fick jag en liten aha-känsla för det när det blev sån här belysning. Och den här sovrummet, det här är ju faktiskt som ett sovrum. Ja, gud. Mer som ett sovrum än när det är långbäddar, för då är det liksom väggen rätt mot varje säng så här, och så är det bara en smal öppning. Här blir det mer sovrum. Till bekostnad på en liten soffa där framme bara då. Nej, jag tror inte jag lägger lika mycket tid här som jag gör där ute. Nej, precis. Det är synd att det blir torftigt här. Hade han varit en halv meter längre så hade det blivit bättre här. Ja, det är en jäkla prioriteringsfråga. 6,99 lång och så det är de alternativen som finns man får välja. Det är bara så. En halv meter till, ja då blir det helt plötsligt andra typer av inredningar. Men något som är positivt här det är ju ett jättestort lastutrymme. Här är en liten lucka i golvet här. Och där, jag hoppas man har tänkt till så att det är höjden av en 33. För då får man in ett gäng 33 centiliter där. Och rätta till efter oss här. Så. Det som jag inte gillar riktigt är att det bara är den soffan och förar- och passagerarstol. Men jag vet inte, det kanske är en vanesak. Jag vet fasen inte. inte. Men så tycker inte jag om det här heller, att det är Och så ett kan steg man... här, precis. Nej, Upp där. det gäller ju inte på Ymer. Och så kan man fälla ut det bordet så att man kan sitta i passagerarstolen och äta. Nej. Ingen aha-känsla för det Nej, heller. den här blir det inte. Den här blir det inte. Det har jag redan märkt. Ja. En annan bil som vi har tittat på men inte haft möjlighet att se i verkligheten, det är Benimar. Och Benimar har flera olika lösningar på interiörer och inte över 7 meter som är jätteintressant. En lösning som vi skulle vilja se i verkligheten som är skitfräck, det är att man har valt att göra som en, vad ska man säga, alltså det finns ingen säng i bilen. Det enda som finns det är en taksäng här. Och det gör att du får ett stort kök som går i ett L. Och hela utrymmet bakåt i bilen blir helt annorlunda eftersom det finns ingen säng där. Det är massa skåp och förvaringsutrymme, ett stort kök och toalett och dusch. Och så har man en nedfällbar säng bara. Och det är klart att varför ska man inte kunna ha en nedfällbar säng bara? Det räcker ju. Och jag tror att man kunde få den med face-to-face soffa också. Ja, och den är 1,60 bred, sängen. Ja, och det är 1,60 bred säng. Så att, jätteintressant. Men den finns ju inte i Sverige. Det är ingen återförsäljare på Benimar i Sverige. Så vi måste åka till Spanien. Peniscola tror jag det var. Så vi ska åka till Spanien och kolla på Benimar. När det nu blir av. Eller om vi åker till Norge. Jag vet att de finns i Norge också. Så ni behöver inte påpeka det. För det har jag läst. Det kanske blir Norge istället. Men de är vi nyfikna på. Så vi får se. Håller den? Håller den? Var det bra tycker du? En sängssoffa. Men då får man ha ett stort lastutrymme. Ja, det ska man ha.